ölen så här. När vi var i Kalifornien sist så sa de att det fick man inte lov att göra. Så det är nog en grej som är bra med New York. Nackdelen man säger så är att det är rätt obvious när du sticker upp en brun. Varför det? Folk dricker ju läsk så här också. Ja, att se enligt damen på Beer Distributors. Vad är det för öl? Vad är det för öl? Ja, det är bara den jävla skit som är hit liksom. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Jag menar Founders, det är något nytt bryggeri som är, jag vet inte. Visst. Harvest Wet Top låter inte heller så jäkla spännande. Det är... Nej. Jo, det är faktiskt väldigt, väldigt gott. Det är lite för mycket kolsyra tycker jag. Saknar lite grann av sötman i ölen också. Men jävlar vad gott det är. Det funkar.